Jag ska då visa i en tabell hur derivatans tecken växlar. Så jag tar och ritar upp så här. Jag ritar här, så sätter vi olika x-värden. Och så sätter jag f prim av x där. Så. Och så gör jag så där. Det som är viktigt här då, det är att hålla koll på var någonstans växlar derivatan sitt tecken. Var här så går den ju neråt, så från början så är den negativ. Så är den negativ ända till dess den kommer till den här minimipunkten. Sen så ökar värdet på den här kurvan, så då har vi en positiv lutning här. Så när x är 1, då jag börjar med att sätta ut ettan där, då är derivatans värde 0, sådär. Sedan så lutar den ju neråt när jag befinner mig till vänster om den här minimipunkten. Så då har jag ett minustecken där, den lutar neråt. Och så sen så ökar funktionen sitt värde, så lutningen är positiv här då. När vi har ett x-värde som är större än 1, så då sätter jag plus. Så att då har jag här då tabellen som visar derivatans teckenväxling. Minus 0 plus 0.